som från en månes. Det växer och grönskar så underbart fullt. Men vad händer det sen? Jo, sen försvinner det igen. Vårt liv är som blomman skön. Den står och doftar är på ängen så grön. Den njuter av solen och sommar till stund. Men vad händer det sen? Just sen försvinner den igen. Jesus säger till alla att den som tror på honom aldrig dör. Och ett evigt liv som gåva, ja det kan Jesus lova. Vårt liv är av evighet. Det säger Jesus, han som säkert vet. Så länge vi lever vi kallas för. Men vad händer det sen? Ju sen försvinner den igen. Jesus säger till som honom tror. Vårt liv är av evighet. Det säger Jesus, han som säkert det finns. Så länge vi lever vi kallas av. Men vad händer det sen? Ju sen försvinner den igen. Ju sen försvinner.